Skatten är nu spikad på både investeringssparkonto och kapitalförsäkring. Sen i veckan kommer det att ske lite indexförändringar och det här kan ju få eh, kursutveckling för de bolag som nu då kommer att ingå i olika index. Mer om det här i veckans topp tre. Glöm inte att prenumerera på Youtube kanalen för att få senaste klippen direkt i din mobil. Vi ska börja med att kolla på Sparbarometern. Den publicerades i veckan. Det är Svenska Statistiska Centralbyrån som tar fram den och visar egentligen hur svenskarna sparar. Och när vi kollar i den. Det här visar ju då de finansiella tillgångarna och det är för tredje kvartalet nu. Och här har jag plockat ut de fyra posterna som har då ganska mycket med just finansiellt sparande att göra. Störst post där ser vi ju är bostadsrättsandelar. Och nu uppgår till ungefär då 2600 miljarder. Det jag tyckte var lite intressant, det var relationerna mellan dels då bostadsrätt, fondsparande och börssparande. Där börssparande är faktiskt den minsta posten. Och det här är ju då svenska noterade aktier på svensk börs. Banksparande fortfarande väldigt, väldigt stor andel av svenskarnas tillgångar som ligger på bankkonton. Där man idag får i princip noll i ränta. Och har vi nu en inflation på 2% ja, då går du i reella termer back på det där sparandet. Så svenskarna ökade sitt banksparande med ungefär 38 miljarder. Medan man bara ökade sitt börssparande med 7 miljarder. Turligt nog ökade man ju dock fondsparandet med ungefär 41 miljarder. Sparbarmeten för övrigt. Ganska intressant att se just om du är nyfiken på hur nu svenskarna generellt sett sparar sina finansiella tillgångar. Sen har vi nu fått en uh, skatt för 2018 på både investeringssparkonto och kapitalförsäkring. Det här har ju varit på tapeten under hösten. Vi har ju fått ett förslag på höjning av skatten från regeringen. Nu har den klubbats igenom och dessutom är statslåneräntan per den sista november spikad, vilket också är med i beräkningen av skatten. Summa summarum. Skatten på ditt ISK kapitalförsäkring 2018. Den kommer att bli 0,447 av kontovärdet. Säg då en portfölj värd ungefär 100 000, ja Då kommer du betala cirka 447 kronor nästa år. Det är en höjning med ungefär 19% Sedan 2017. Ja, 19% det låter ju mycket, men det är ganska små siffror i absoluta tal. Så att säga vad höjningen blir, ja det är väl kanske inte superrelevant. För den nyfikna förändringen som regeringen nu klubbar igenom det var att man vill höja påslaget på statslåneräntan med 0,25 procentenheter. Så Skatteberäkningen är numera då statslåneräntan sista november plus en procentenhet. Skulle statslåneräntan bli väldigt, väldigt låg. Ja, då finns det ett minimum på 1,25 procent. Här har vi egentligen skatten sedan 2012 där ISK startades. Och år 2018 då kommer vi få samma skatt som vi faktiskt hade 2013. Skillnaden är ju dock att statslåneräntan är ju betydligt mycket lägre idag. Hur vi får lika mycket skatt. Ja, det har att göra med att man har infört de här höjningarna på en procentenhet på statslåneräntan. Det är inte jättestora siffror vi talar om. Ska du spara i aktier och fonder? Då är investeringssparkonto och kapitalförsäkring fortsatt de bästa kontoformerna. Skatten är låg, kontona sköter sig självt. Har du nu en förväntad avkastning på mindre än 1,5% procent, då är ju faktiskt depåkontot bättre. Sen vet man ju aldrig på förhand. Vad kommer jag få för avkastning? Sparar du i aktier och fonder? Ja, då har du ju oftast i alla fall förhoppningen om att få mer än 1,5% procent i avkastning. Men skulle du få under en och en halv, ja då är påkontot bättre. Sen i veckan som kommer nu första december på fredag. Då kommer det att ske lite indexförändringar. Nasdaq uppdaterar ofta halvårsvis sina index och det lite bredare OMXS BGI eller Stockholm Benchmark Index kommer nu då på fredag att uppdateras. Det här indexet är det många fonder som följer? Det är dels passiva indexfonder som Nordnet superfonden eller exakt ETFerna som följer då Stockholm Benchmark. Sker det nu en förändring. Nya aktier plockas in i indexet. Ja, då behöver ju de här passiva fonderna köpa upp. Förvaltare har i sina mandat att kolla inom olika index eller listor. Så vilka företag är det nu då som är på väg in? Här har vi dem egentligen. Det är Alcell, det är Biotage, Cellavision, Catena Meda, Evolution Gaming, Carpharma, Klövern, Medicover och SAS. Det här är bolagen som kommer in i Stockholm Benchmark Index på fredag. Sen är det några som åker ut. Det är Ambia, det är De Mekonomen, Saab och Skistar. Det här kan ju vara aktier att hålla lite extra koll på i veckan. Just för när indexförändringar sker så kan det ske viss kursutveckling. Nu har ju det här varit känt i ungefär två veckor, så visst, del av det kan ju vara inprisad redan. Men likväl, på fredag går förändringarna live. Det kan vara bra att hålla koll på. Mina damer och herrar, det här var ju veckans topp tre. Som alltid, hör gärna av dig. Vad vill du se mer av i kommande avsnitt? Och jag påminner än en gång glöm inte att prenumerera på Youtube kanalen. Då får du direkt när vi publicerar nya klipp. Och sen släng gärna in en kommentar här nedan så snappar vi upp det framöver. Jag tackar för mig och vi ses igen nästa vecka.